Gustav här, dags för fredagsfräckelsen. Två killar sitter på en bar i Stockholm, den ene säger så här. Du, det finns en bar i Danmark. Allt är gratis. Du får dricka hur mycket du vill. Och sen sex gratis. Va? Sa han. Är det också gratis? Jajamän. Och sen när du går därifrån så får du 2000 kronor. Ja, det finns ju inte detta stället. Jo, det gör det i Danmark. Finns det det? Har du varit där själv? Nej, det har jag inte, men min syster har varit där.